Ai niin joo. Hei! Hei! Mitä nyt? Vem var det? Vem var det som röstade? Då, ingen. Vadå ingen? Ingen har röstat. Vadå ingen? Säg vem det fucking va? Vi stod bara här och pratade. Vadå ni står och pratar finska och ni pratar illa om mig och jag förstår ingenting. Jag menar, ni har 39 mandat. Vad ska jag göra med mina fucking mandat nu? Du har alla dina mandat kvar. Vad menar du? Ja, ni har valresultaten där. Jag vill se vem det var som fucking rösta. För den ska ha stryk. Eller jag ska skriva en insändare om det. Ingen har röstat någonting. Jag sa att du röstade åt det hållet. Du röstade Soini. Du skrev Soini på lappen. Ja, säkerligen. Thomas skriver ju inte namn. Man skriver siffra. Finnjävlar. Ni är rasister allihopa. Kom nu Stefan så ska vi lägga ut båten. Oj, vad stopp.